För några timmar sedan utförde AJS-37 Viggens från den fredsbevarande styrkan i Georgien ett av de största sjöanfallen i modern tid. Det största sedan Falklandskriget. Och det verkar som att vi kommer fortsätta lite på temat Falklandskriget, därför att överlevande ryska fartyg har tagit sig in i bukten nära Okamshira, där vi misstänker att de kommer att försöka att bilda en ny grupp och därmed slå till mot de amerikanska fartyg som fortfarande är på väg mot Georgien. Av den här anledningen så kommer vi att skicka in ett ytterligare anfall för att slå ut dessa fartyg. Den här gången kommer vi inte använda tunga sjömotsrobotar. Istället så kommer vi använda den lätta robot 75T, där T-versionen då har en tyngre sprängspets för användning mot bland annat fartyg. Vi misstänker att det kommer finnas åtminstone 8 fartyg som vi inte har inräknat. Och just de här små robotbåtarna har också bristfälligt luftvärn, vilket gör att de kommer förhoppningsvis vara enkla mål för vårat anfall. Fienden har luftvärn i området och vi kan också förvänta oss att fienden kommer att försöka ingripa med sitt jaktflyg. Vi kommer dock ha understöd från andra skvadroner som opererar i området, så av den anledningen förväntar jag mig inte ett komplicerat uppdrag idag. Det här är jävla väder, alltså. Det är nästan som man känner sig som hemma. Vi fäller ner huven. Och slår av huvudvarningen. Förbereder centralkalkylatorn för insats. Sådär ja. Rearming complete. Tack så mycket. Vi har också fått ett av fartygen från gårdagens uppdrag målade på skrovet, så mekanikerna arbetade väldigt fort på den punkten, vilket jag är väldigt tacksam över. Jag menar, det vore väldigt tragiskt om de skulle se flygplanet och inte veta vad vi har gjort med det. Så där, vi inväntar centralkalkylatorn, alla system på väg upp. Radarvarnan har börjat plocka upp lite signaler här och där. Yes, då matar vi in koordinater. Då så, klar och tacksam. Verkar som vi är de enda planen från just den här flygbasen. Alltså britterna och deras bilkörning säger ju bara. Uppfattat Zanaki, vi taxar till bana 9. Sakta ner lite. Då sätter vi igång. Vi ska spela sänka fartyg och ryssen kommer förlora. Springfield 1-1. Golki, you are clear for takeoff when ready. Climb 300.
Det enda jag tycker är lite sorgligt med allt det här är ju att fartygen vi sänker är från Svarta havsflottan. Det hade varit mycket, mycket roligare om vi hade sänkt ryska fartyg ur Östersjöflottan. Å andra sidan, jag misstänker också att Östersjöflottans fartyg vars besättningar och befäl har sett oss agera under så lång tid skulle möjligtvis också kunna vara lite mera förberedda på våra insatser. Landningsställ är upp. Vi viker av mot brytpunkten och håller zon 1 svängen igenom för att motverka hög alfa. Vi kan ta lite höjd också. Robot 75 behöver lite höjd för att verka. Jo tack, jag ser dem. Yes, vi får hoppas att fiendens luftvärnssystem inte är... Jag gillar inte det här ett dugg om jag får vara helt ärlig. För mycket radar och signaler klockan 12. Håll utkik. Bekräftat. Vi slår över till robot 75 och förbereder för anfall. Fem kilometer till brytpunkt 2, sen svänger vi in mot brytpunkt 3 och börjar leta robotbåtar. Faktum är att du kan få göra det redan nu. Two, engage ships. Ja, kul, tvåan. Two, running in. Two, contact bearing 286.80. Kör, du går brytpunkt 3. 20 kilometer. Two, contact bearing 286. Jag ser dem. De ligger i en tät gruppering. Rifle! Two, contact bearing 284.80. Two, missile away. Samma här. Vi får hoppas att vi inte riktade våra robotar mot samma båtar då. De skjuter på det, tvåan! Two, mudspike, close spot. Two, mudspike, close spot. Two, mudspike, close spot. Så här blir det ytterligare insats. Vi får se hur deras vapen hanterar ett anfall rakt framifrån då. Springfield 1-1, Magic 1-1, Bra 346, 450, at 10,000. Rifle. Springfield 1 Stingray. Springfield 1-1, Magic 1-1, Bra 345-450 at 10,000 hot. Contact Magic for vectors. Stingray, Club Leaf. Flight of 4 Tomcats checking in on station. Magic 1-1, Bra 350-450 at 10,000 hot. Vet inte riktigt varför de behöver oss om det finns 4 Tomcats på stationen. Magic 1-2, missile away. I alla fall, vi fortsätter. Dropkick 340, dropkick 340. Springfield 1-1, Magic 1-1, Bra 347-450 at 10,000 hot. Vi fortsätter med att lägga robotar mot den fientliga robotgruppen så länge. Vi går in mot Maddicks rädd när helst vi kan. Men just nu så har vi möjlighet att fortsätta nedkämpa fartygen.
Springfield 1-1, Magic 1-1, pop-up group 349-445 at 9000, hot. Rifle. Springfield 1-1, Magic 1-1, bra 346-440 at 11000, hot. Springfield 1-1, Magic 1-1, bra 343-445 at 9000, hot. Springfield 1-1, Magic 1-1, bra 345-440 at 8000, hot. Det är uppfattat. Vi avlossar de sista robotarna och sen så går vi mot fönster. Springfield 1-1, Magic 1-1, pop-up group 346-440 at 11000, hot. Rifle. 3-4-6. Den kursen kommer ta oss över båtarna. Vi får stiga rätt brant här för att undvika att de skjuter på oss. De skjuter på våra Mavericks. Inte för att det hjälpte dem särskilt mycket. Fiendens robotbåtar har tagit förluster. Magic bogey dope. Magic 1-1. Springfield 1-1. Request bogey dope. Springfield 1-1. Magic 1-1. Bra 347-421 at 8000. Hot. 347. Det borde vara ungefär den här kursen. Frågan är om de ligger lågt eller om de ligger högt. Jag skulle nog säga att de ligger nog relativt lågt. Så jag tror inte de ligger ovan molnen i alla fall. De kan inte, alltså är det fönster så kan de inte se målet ovan målet. Vi fortsätter åt det här hållet i alla fall. Antagligen ligger de lågt över bergen. Där, jag ser dem. Där har vi dem. Vi går in bakifrån. Hej fencers! Springfield 1-1, Magic 1-1, merged. Det finns fler flygplan här. Utgå från att det är jakteskort, men Springfield gå mot fiendens, fiendens bombgrupp vänst. At 4500. Flanking. De fällde sin last, jag säger det igen. Ett ensta fönsterplanet har fällt last. Andra fönsterplanet har fällt last. Jag har tappat dem i molnen. Springfield 1-1, Magic 1-1, merged. Där, jag ser honom. Fox 2! Där fick den jäveln. Splash fencer, splash fencer. Fox 2. Där, ytterligare en rys. Shooter är Winchester, jag säger igen. Shooter är Winchester. Splash 2 fencer. 2 at 5000 hot. Jag går mot L-mål. Fox 2. 2. Winchester. 2. Flash 1. Vi låter de andra planen ta hand om resten. Vi går mot L-mål. 12 mil bort. Zon 1 ut i fientligt luftrum. Springfield 1-1. Magic 1-1. Bra 296-411 at 8000. Flanking. Springfield 1-1, Magic 1-1, bra 296-414 at 6000, flanking.
Där borde lära ryssen en läxa. Deras robotbåtar har tagit avsevärda skador. Och fiendens fencers har också fått en rejäl dänga. Förhoppningsvis kommer den där Tomcat-gruppen att avsluta jobbet åt oss. Men jag tror att Viggenplanen kan åtminstone tillgodoräkna sig 3, kanske 4 fencers beroende på hur många rotmannen sköt ner också. Så, vi går max släkt, raka vägen mot L-mål. Eller något justerat mot L-mål. Sådär ja. Det där låter inte bra alls. Vad har vi 2-1? Vad har vi 1-2-7 för 1 då? Call it 1, passing waypoint 2 at 11,000. Jag kunde inte se någonting i alla fall, så... Kanske var ett markmål. Snart så. GTS, landing gear, check. 109, check. Vind och väder, check. Bra landning. Reverserar. Utmärkt, då taxar vi av banan och förbereder oss för att bara gå och stänga ner flygplanet. Väldigt intressant uppdrag det här. Vi får väl hoppas att ryssarna lär sig eftersom de får ta emot käftsmällar efter käftsmällar efter käftsmällar. Man tycker att förr eller senare borde de inse att det här inte är en bra idé. Det här visade sig vara ytterligare ett mycket intressant uppdrag som dessutom var relativt lätt avklarat. Vi startade från Senaki, blev körde nästan på en brittisk Land Rover av alla saker och flög mot målområdet. Flygningen mot målområdet visade sig vara helt okej. Det fanns ingenting att anmärka på där. Vi undvek fiendens styrkekoncentrationer och det fanns inget fientligt flyg i luften. När vi ankom målområdet så kunde vi snabbt och effektivt hitta våra måltavlor, även om vi blev aningen distraherade av det faktum att det fanns luftvärn i området. Det mest kritiska, skulle jag säga, är att vi inte visste om förekomsten av en SA-9 på Sukhumi flygplats. Hade vi vetat om det hade flygningen varit betydligt mer kontrollerad. Framförallt eftersom jag styr in i robotens zon flera gånger. Vår första robot lyckas med bedriften att nedkämpa en av robotbåtarna samtidigt som vår roteman avfyrar en robot och lyckas bekämpa en annan. För vi bekämpade inte samma mål. Min andra robot går iväg. Fienden gör sitt bästa för att nedkämpa robotarna, men lyckas i allmänhet inte. Träff på Tarantul 5, men bara en skadeträff. Här fortsätter jag med det helt galna
konceptet att flyga rakt in i fientligt luftvärn utan att inse att det är det jag gör. Att det skulle finnas luftvärn på Tsukumi var föreföll mig inte helt enkelt. Robot iväg. Den tyngre sprängkraften i robot 75T visade sig vara precis vad vi behövde. Och det var där verkar också som att roboten faktiskt förlorade målet, för den svängde undan och gick i vattnet istället för att nedkämpa det. Jag gissar på att de helt enkelt fick in en träff på roboten. Robot nummer 4 iväg innan vi bestämmer oss för att helt enkelt stiga och gå mot den attackvåg vi vet är på väg in. Sista roboten nedkämpar ett fientligt fartyg. Sedan så går vi mot den våg av 8 stycken SU-24 Fencers som är på väg in. Här var jag lite orolig över att fienden skulle ha jakteskort, men det visade sig att ryssarna av någon anledning valde att inte skicka med jakteskort. Antagligen så förväntade de sig att vi inte skulle upptäcka målet i tid. Och så hade det också varit om vi inte hade arbetat för att splittra fiendens robotgrupp. I alla händelser så skickas ytterligare flyg i form av F4, F5 och F14 Tomcat. Fienden fäller här majoriteten av sin last när de blir angripna. Och att anfalla dessa plan var därför inte det bästa beslutet. Vi borde anfalla den andra gruppen som fortfarande hade last kvar. Men i alla händelser så nedkämpar jag personligen 2 stycken fientliga flygplan medan min roteman gör detsamma. Andra gruppen fäller nu sina robotar också, och det står klart och tydligt att den här gruppen med flygplan är inte insatskapabel längre. Kort och gott, de har fällt alla sina robotar och väljer istället att avbryta uppdraget i stort sett. Så med enbart 4 flygplan kvar och inga robotar kvar emellan dem, så är det egentligen bara robotbåten där som kan fortsätta. Vi kommer byta vy något för att se det begynnande sjöslaget när de försöker anfalla den amerikanska flottgruppen. Eget flyg i form av F4 och F5 är fortfarande på väg in här, men så vitt jag vet så fälldes inga robotar av den här gruppen. Därför att som sagt de hade inga kvar, så de flyger till punkten och viker sedan av. Det finns ingenting för dem att göra förutom att möjligtvis försöka dra undan flyget. Så F4-orna öppnar eld och de första av deras Sparrow-robotar har ett blandat resultat. Samtidigt så öppnar den sista Tarantul fartyget eld med 4 stycken robotar. Det var bra att vi lyckades reducera fiendens antal. Hade vi inte lyckats med det så misstänker jag att situationen hade sett betydligt mer komplicerad ut. Samtidigt så verkar det också som att vårt eget flyg blev lite för uppbundet med SU-24 där. Amerikanerna öppnar eld mot robotarna, lyckas skjuta ner några stycken av dem, men åtminstone en KH-41 skadar en fregatt, men resten av robotarna skjuts ner. Detsamma kan också sägas om SU-24-orna. Fienden har således förlorat en rad med robotbåtar och åtminstone 8 SU-24 Fencer. Detta är en tung förlust med tanke på att det enda vi behövde betala för nöjet var en skadad fregatt på eget håll.